I think the first day where you met all the new people and you just realized how opening everyone was and how welcome they made you feel. Det bästa med skolan tycker jag är att den erbjuder en sån bra bas för livet. Jag tycker inte bara den akademiska sidan på skolan, vilket är jättebra, men just den sociala grunden man bygger på den här skolan. Man lär känna folk från alla hörn i världen. Det är jätteinternationellt och här på hemmen om man vill bo som internatelev. Det är så hemtrevligt, man känner sig verkligen hemma och alla är så snälla och rara vid varandra. Det är en mysig miljö med Sigtuna och det finns massa möjligheter för att sporta. The teachers are calm, they're very helpful and they understand us. They help us a lot. We get like all the help that we need. If we need like a special tutor or anything, they'll set us up with one and it's good. When you've lived with someone for 3 years, they become like a second family. You develop a form of bond that's just unbreakable and one that you can carry with you the rest of your life. Även om det är en jätteliten stad så blir det så himla mysigt och hemtrevligt. Liksom det är verkligen som ens hem. Och när man sen väl ska åka hem på de röda helgerna, man vill liksom inte lämna. För att man vill bara stanna kvar med sin lilla familj. Det passar verkligen för alla årskurser. Och när man börjar här så känner man verkligen att man är som en familj. Alla som söker, ingen kommer ångra sig.